Ja, vi ska göra en övning, och vi ska göra meningar med bisats, och bisatsen ska vara först i meningen. Alltså bisats och sen huvudsats. Så, vi har en mening här. Och det här är bisatsen. Här är huvudsatsen. Men orden är i fel ordning. Så, om jag säger meningen "Slutar när skolan hem jag går." Det är förstås fel. Så, vi måste skriva orden i rätt ordning. Så, hur ska vi göra meningen? Ja, det här är bisatsen och det här är huvudsatsen. Vilket ord ska vara först? Vilket ord ska vara först? Ja, så vi har en bisats först. Då måste vi börja meningen med bisatsinledare. Ett ord som börjar bisatsen. Bisatsinledare. Inleda betyder börja. Ett ord som börjar bisatsen. Och det är när. Så, när kommer. När kommer först? Så, när och ja, vad kommer sen i bisatsen? Ja, efter bisatsinledaren kommer subjektet, bisatsens subjekt. Och vilket är subjekt? Ja, slutar är ett verb. Så slutar kan inte vara subjekt. Men skolan kan vara subjekt. När skolan, ja, när skolan, vadå? Ja, då blir det verbet. Bisatsinledare, subjekt och sen verb. När skolan slutar. Det här är bisatsen. När skolan slutar. Men då kommer huvudsatsen. Då har vi huvudsatsen. Och vi måste komma ihåg att bisatsen tillhör huvudsatsen. Så bisatsen är en del av huvudsatsen. De är tillsammans. Så, vi har bisats först. Bisatsen berättar om tid, alltså när det är tid. Så bisatsen är information om tid. Det betyder att bisatsen är tidsadverbial. Bisatsen är adverbial. Och adverbial kan vi ha först i meningen. Meningen kan börja med adverbial. Så, bisatsen först. Adverbial först. Men vad kommer sen? Jo, efter adverbial måste vi ha ett verb. Och vilket är verb här? Går. Ja,
går. Och efter verbet kommer subjektet. Jag. Går. Jag. Och ja, vi har ett ord kvar. Hem. Det är plats. Platsadverbial. Så, här har vi meningen. En mening med bisatsen först. När skolan slutar. Det här är bisatsen. Men bisatsen är också adverbial. Tidsadverbial. Den är adverbial i huvudsatsen. Så, adverbial först och sen kommer verb och subjekt. Jag är subjekt. Och hem, det är plats. Så, adverbial, verb, subjekt. Det är det som händer när vi har en bisats först. Men, ska vi titta på nästa exempel? Så, det här är bisatsen och här har vi huvudsatsen. Öppet biblioteket är om, tillbaka lämnar böckerna jag. Så, vi ska göra huvudsatsen först. Så vad börjar vi med? Vad ska vara först i bisatsen här? Ja, bisatsinledare först. Och vilken är bisatsinledare? Öppet, biblioteket är om. Om är bisatsinledare. Så den kommer först. Den kommer först. Om. Och efter bisatsinledare kommer subjekt. Sen har vi subjekt. Och vad är subjekt? Öppet biblioteket är. Det måste vara biblioteket. Eller hur? Biblioteket är subjekt. Så den kommer här. Om. Om biblioteket, och så det är subjekt, bisatsinledare, subjekt, och sen verb. Vilket är verb? Är. Är verb. Om biblioteket är, ja, vad är biblioteket? Öppet förstås. Om biblioteket är öppet. Och det är bisatsen. Om biblioteket är öppet. Det är en ombisats. En ombisats. En omständighetsbisats. Det betyder att bisatsen är ett omständighetsadverbial. Så, igen, bisatsen är adverbial. Så, vad kommer då i huvudsatsen? Adverbial först. Och vad kommer sen? Ja, samma som här. Verb. Vi har ett verb. Adverbial och verb. Och vilken är verb? Tillbaka lämnar böckerna jag. Lämnar. Lämnar är verb.
Om biblioteket är öppet, lämnar. Och då måste vi tänka, vad kommer sen? Ja, här hade vi verb och subjekt. Och det är förstås samma. Verb, subjekt. Och vad är subjekt? Ja, det måste vara jag. Jag är subjekt. Om biblioteket är öppet, lämnar jag. Men vi har någonting mer här. Därför att jag lämnar, ja, det är lite speciellt. Jag lämnar tillbaka. Tillbaka är ett partikelverb. Partikelverb, eller verbpartikel. Samma. Och den kommer då efter subjektet. Samma plats som verb 2. Om vi har två verb. Så här kommer verbpartikeln. Tillbaka. Lämnar jag. Tillbaka. Och vad? Vad lämnar jag tillbaka? Ja, det är då objektet. Böckerna. Så, hela meningen är, om biblioteket är öppet, lämnar jag tillbaka böckerna. Bisatsen först. Sista exemplet. Och nu vet ni, vi har en bisats. Vi har en huvudsats. Bisatsen är först. Och vilket ord ska jag börja med? Vilket ord ska jag börja med? Jag börjar med bisatsinledaren. Och vilket ord är bisatsinledare? Barnen, jag, eftersom, hämta, ska. Barnen, jag, eftersom, hämta, ska. Bisatsinledare. Eftersom. Det svarar alltså på varför. Varför gör jag någonting? Jo, eftersom. Ja, så eftersom kommer först. Bisatsinledare. Eftersom och sen. Eftersom subjektet, jag, vi har jag, eftersom, jag, och sen kommer, så vi har bisatsinledare, subjekt, verb. Bisatsinledare, subjekt, verb. Bisatsinledare, subjekt, verb. Vilket är verb? Ja. Hämta. Hämta är verb. Men hämta är infinitiv. Så jag måste ha ett annat verb. Ska. Ska är verb. Och det är hjälpverb. Betyder framtid. Eftersom jag ska, alltså verbet, och det är verb 1. Men vi behöver ett verb 2, och det är hämta. Eftersom jag ska hämta, alltså verb 2, ska hämta. Vad ska jag hämta? Eller vem ska jag hämta? Barnen, objekt. Det är objekt. Barnen, vad eller vem ska jag hämta? Eftersom jag ska hämta barnen, det är bisatsen. Eftersom jag ska hämta barnen, och så kommer huvudsatsen. Och huvudsatsen ska ha verb.
Vi måste ha verb, eller hur? Vilket är verb? Laga får du mat. Laga. Laga är verb. Men. Laga är infinitiv. Att laga. Laga. Så. Jag måste ha ett annat verb. Ett hjälpverb. Får. Får är hjälpverb. Får. Eftersom jag ska hämta barnen. Får. Vem får? Kom ihåg. Verb. Subjekt. Verb. Subjekt. Verb. Subjekt. Och vilket är subjekt? Du. Du är subjekt. Får du. Och då har vi verb 1. Och då måste vi ha verb 2. Och vilket är verb 2? Ja, mat eller laga. Det är laga förstås. Får du laga mat. Så, bisatsen eftersom är bisatsinledare betyder bisatsen förklarar varför. Varför? Alltså, varför får du laga mat? Jo, eftersom jag ska hämta barnen. Men nu har vi bisatsen först. Eftersom jag ska hämta barnen får du laga mat. Punkt. Förstår ni hur man gör bisatsen först i meningar? Jag hoppas det. Eller att ni förstår lite mer. Tack för mig. Vi ses.